Okej, nu gäller det. Hoppa så fort du kan, rätt ner här. Rätt ner. Där är det, tror jag. Ser du den? Ser vad? Det är en plattform där. Ja. Och på den rackaren så kommer det stå ett svärd. Okej. Vi vill ha det svärdet, okej? Ja. Kan man slåss med den? Ja. Det kan man göra. Ja. Men då tar jag den. Nej, det var länge ner. Skydda mig! Nej, försöker! Åh! Jag har den! Jag har den! Döda! Oh my god! Come here! Nu dör jag istället. Nej! Nu dör jag. Alla skjuter på mig. Jag kommer upp och rädda dig. Ja, gör gärna det, för jag har inget vapen. Oj! Jag har 19 HP, inget vapen. Det här kommer inte gå. Ah, jag fick han! Hej! Nej, kom tillbaks! Ja, nu kommer ett flygplan här. Det är mot dig. Woho! Jävlar, han skjuter på mig. Ja, jag sa ju det. Mother trucker. Finns du på kartan, eller? Här, det finns vapen här. Ja, han... Ah, han håller på att köra på mig! Nej! Ah, jag kommer på mig! Nej, jag är död! Nej! Jag fick den nästan! Flygplanen körde på mig! Nej, han fick mig! Nej! Jag fick 5 kills där uppe! Jag fick inga vapen någon gång! Oh, holy shit! Det ligger så mycket vapen överallt här! Ja, jag hann ta upp ett och sen körde flygplanen på mig. Jag tror att den bästa taktiken här, det är att ta svärdet och sticka härifrån, för att annars kommer man vara öppen för alla flygplan typ. Ja, precis. Det gjorde jag fick ju känna på den i alla fall. Det var nice. Ja, den verkade cool. Ja. Ska vi se, vi hoppar ju... Vi kommer ju sjukt bra över här nu. Alla hoppar nu. Alla hoppar, de hoppar för tidigt. Let's go! Let's go, Toris! Det gäller ju att få liksom bäst hopp. Frågan är om man ska ta ett vapen först. Ja. Jag kommer hamna rätt på svärdet nu. Så ja, skydda mig när jag kommer ner. Ja, då, det får jag göra med pickaxen. Det är ingen annan här. Va? Inte just nu. Jo, nu är det där. Och nu är det 3 på dig! Get on my level, man! Han dödade mig! No! They do not! En till här vid huset. Ja, du ser den. 5 HP, ingen vapen. Holy shit, det här är helt sinnes. Här är en stor hagla. Jag har en P90. Men jag har 5 HP. Ja, jag hittar den i huset där uppe. Ja, jag törs inte röra mig. Det är så många som laddar om sina vapen runt om mig. Oh shit, jag hoppade för långt ner. De är precis vid mig här och laddar om sina vapen. Okej. Okay. Du får jättegärna komma in i det här huset, jag kommer inte dö. Okej, jag kommer. Är du... Vart är du? Här borta. Wow, wow! Ovanför. Aha. Här är han! Jag har ingen ammo. Nej. Jag har 4 skott i 3 vapen totalt. Ja. Han är här. Jag ska försöka dra en liten blå. Jag missar ju, Softis! Kom här! Nej! Jag har ju ingen skott. Alltså, han står bredvid mig, men jag missar varenda slag med svärdet. Det känns riktigt jävla... Olegit faktiskt, om jag ska helt ärlig. Helt har du kvar svärdet? Nej, han har ju svärdet. Oj då. Han är under mig någonstans. Jag trodde inte du tappade den när du var nere bara. Jo, det är droppar. Ja, 33 skott. Det känns så jävla konstigt bara att jag missar varenda slag som jag drog mot när han var i... Här på, bredvid mig. Ja. Han är under mig här. Ja, det är en här. Kom igen! Han är här nere. Wow, en är knockad här utanför. Han dog. Ja. Nej, jag slår på skott! Ah!
Vart är du då? Nedanför! Uh-oh. Nej, du snodde min kill! Ja, men mannen, du har slut på skott och inget liv. Och du har mage att säga att jag snod din kill. Ja, gott folk, det gjorde jag. Jag snodde din kill. Det gjorde du faktiskt. Ja, han gjorde helt 30 också. Ja. 30 HP, tutti. Tutti. Jag har bara skott i Cod Launchen och 5 hagel. Du kan få en SMG om du vill, men det är jag har en SMG. Ja. Vilken färg? Grå. Jag har en grön. Ta den. Nice. Jag har bara koden. Fast den, jag vet inte om det verkligen är... Ja, fuck, jag testade och se vad som hände. Den ligger ju i tagel. Ja, det var inte så smart. Röv. Så jag wasted precis 6 skott. Jag vill veta vart den jävla nissen med handen. Han snodde mitt vapen. Han snodde mitt svärd. Jag tyckte det var så jävla konstigt för jag stod bredvid han och vevade och vevade och vevade. Men jag träffade inte ett enda slag. Jag träffade ett slag, tror jag. Nissen med handen? Nissen, ja, jag menar svärdet. Sorry, jag tänkte Thanos här. Jaha. Det var fel. Den är av en minus här. Vad sa du? Det ligger minus här. Det ligger burst rifle nere. Jag har en AR alltså, men det är inga, vapen, det är inga skott i den. Nej, men så ta den här burst rifle då. Den är ju 14 skott i alla fall. Sweet. Nu har jag 18 miniskott också. Då ska jag droppa här. Men ta fortfarande bursten som det är skott i. Ja, jo, men jag tog den. Ja. Olala! Vilket jäkla röj! Ja! Det var kaos. Det var roligt. Ja, det där var sjukt var det. Några ammolådor hade varit riktigt. Jag vill träffa den lilla rökaren igen alltså. Ja, får väl leta på den. Men jag skulle nog vilja hila lite först med någonting. Jo. Ja, det skulle varit nice. Ja. Ligger en blå revolver här om hittar du någonting? Nej. Nej, okej. Okay. Jag vill ha... Jag letar med skott faktiskt, men lite healing. Där uppe är det tomt. De var där uppe. De riftade precis ifrån, men de kanske har missat någonting. Ja, det var det jag tänkte, eller bara lämnat något. Det är flygplan här. Ja, det... Gröna AR som var fullt maggi. Ja. Den joinkar jag. Såklart. Jag tar den här gröna AR också. Gör det. Det var min gamla med 10 skott. Ja. Ja. Nej, jag har 24 nu. Ja. Nej tack. It's okay. Okej. Nej. Se lite. Här har du mini resten. Oh. Mini! Snygg fackla. Ja, de är asballa. Jag vet inte riktigt. Ja. Vi har aldrig sett den typen förut i det spelet. Alltså att den var de färgerna så. Nej, precis. Jag funderar på om vi ska... Gifta. Vad fan är en cirkel? Ja, vi är mitt i cirkeln alltså. Ja. Dit vill du. Nu tänkte jag hoppa rätt ut här, men... Jag gör inte det. Nej, jag ska nog inte det faktiskt. Har du bra med bygg eller? Ja. Jag gissar på 80-300. Jaha, jag har 50-50. Ja. Fan vad du har du, men det har du fått från folk att döda eller? Nej, jag tror jag fick det när jag hoppade med den där svärdet, för man kan bygga fortfarande. Harvestar man när man slår sönder byggnaden? Jajamän. Du slår sönder en byggnad på ett slag och då får du allting som du får från den liksom. Fy fasen. Så det är nice. Det är inte illa. Nej, det är nice. Fan, går det? Går det bra nu? Jo, jag harvestar. Ska vi ta ett plan? Nej. Jag är skitbra på att köra plan. Ja, men jag tänkte mer att det har varit nice att överleva, typ. Det är en tavla, what the fuck? Dansar vi den? Nej, va? Nej, jag vet inte. What are you telling me? Jag bara hit på. Hit på, noppa. Jag gillar att det smälter, precis som jag sa i mitt första avsnitt när jag såg topparna på den här borgen, så sa jag you heard it here first. Ja, och nu vet det. Det här kommer smälta ner. Ja, nu vet de det. Ska vi ta en linbana iväg, eller? Kan vi göra. Jag kan berätta lite om det svärdet om vi ändå håller på. Den första abilityn, vänsterknappen, det är 75 i skada. Ifall du träffar den du svingar på. Ja, jo, det är sant. Ifall du gör det. Högerknappen är 25 i skada samtidigt som att du, eller rättare sagt, då launchar du till den personen. Och då gör du 25 i skada när du träffar. Ja, så du byter inte på 1, 2, 3 liksom i hotform. Nej, du har 2 abilities precis som Gauntlet. Jag vet inte, du spelar nog inte Infinity Gauntlet med Thanos, va? Ingen aning om vad det är. Nej, då gjorde du inte det. Sen är det
Sen är det så att den som har svärdet får, eller den som tar svärdet får automatiskt 200-200. Mm. Alltså när man plockar svärdet från backen. Ja. Sen är det så att man får en HP i sekunden. I sekunden? Ja, man har increased movement speed med 130%. Chilla nu! Chilla nu! Göm dig! Här kommer de! Han har sett mig. Fråga väl? Nej, han sitter. En är ett HP. Var det två? Ja. Han som stod på vingen har ett HP. Ja. Wow! Han som stod på vingen har ett HP. Jag har bara 30 skott. Jag har 20. Nice. Men jag fick en fin smäll där med kodden. Alltså? Ja, det var ju det jag drog först på dem. Ta den där också så har jag lite skott. Ja. Men jag vill nog inte vara kvar här. Nej, alltså jag vill ha lite material, eller vad säger jag, lite ammo typ. Men lite det finns vapen. Ju inte här. Nej, jag vet vi måste gitta, men jag vågar inte lämna. Det här är det bästa stället vi har, softis. Där har det ju varit folk. Där kommer någon och flyger eller vad fasen där. Nej, det var ju för juling. Ja, han flyger. Nej, fallskärm eller vad är det för något? Jag ser det inte. Där kommer planet igen. Vart då? Ja, där. I see it. Här är det ammo box. De kommer häråt typ. Nej, de skjuter. Nej, du har ju byggt värsta fortet där nere va. Det ser ut som det. Jag tror det. Men ska vi ta en sån här? Nej, det där är en släde. Ska vi ta den här och åka den här? Var ska vi åka någonstans då? Dit den landar. Mm, okej. Okay. Syns inte alls här. Där är någon på taket. Två på taket. Nej. Ja, okej, skjuta. Skjut. Träff! Träffar du? Ja, ett skott. 20 HP. Ja, sweet. Det var dörrloppen. Vi kan gå till attack om du vill. Är den knockad? Du vet att jag har 5. Jävlar! På mig! Skjuta in! Bygg in mig! Och sen drar upp mig. Dra upp mig fort nu. Fan, han drar upp sin polare där. Fan, att han sköt på mig. Jag trodde inte det. Pju! Ja. Hörde jag. Supp! Vad grov ringen är. Ursäkta. På kartan. Ja. Han fick upp sin polare nu. Taggad 21. Nice. Jag måste ha bandage. Ja, då är vi två. Bandanas. We are two. Ja, du och jag är två. Ja, precis. De är ju säkert tjuggar och grejer. Ja, nu får de besök också. Det får de, ja. Ja. Sweet. Jag funderar på om jag ska sticka upp här och kolla. Någon som springer bakom dem. Ja, där. Jag ska bara springa upp här och se ifall det finns en kista där uppe. Ja. Och hoppas att jag hinner till den innan ringen kommer in. Fan, det fanns ingen kista här. Shit! Nej. Jag kommer ner igen. Chilla med man väljer nu så du inte blir duddad. Ja, jag passar på när de skjuter på varandra. Jag vill ju bara campa in med ringen här. Problemet är att om man inte har något vapen, ingen liv. Då är det svårt inget skott. Då är det svårt att fightas mot Thanosen. Eller, affa. Mot svärdet. Nu får jag ge mig. Ja. Nu får jag väl ändå ge mig. Ja, det får du göra. Ja, jag vet inte tusan vad vi ska göra faktiskt. Det här känns inte bra. Nej, jag känner också lite så. Fan, det här känns inte bra. Jag vågar inte hoppa in på den där racken där alltså. Uh-oh. Göm dig på planet. Uh-oh. Han är taggad 2-3 gånger. Och nu har jag inget skott kvar. Fan. Jag har 10. Det har du. Japp. Ja, ja. Det var ju dumt. Jag kan ju ta det här planet som står och skjuta ner dem. Där är en vid det här stället. Uh-oh. Det var han som sköt på mig nu, ja. Okej, GG. Han där nere? Ja. Okej. Okay. Uh-oh. Fan, det är så skjuter på mig. Jag tror skotten kom nordöst ifrån. Där uppifrån.
Jag vet inte vart, men... I don't know. Frågan är om vi ska ta planet och gitta in i cirkeln alltså. Jag tror inte vi har så mycket val. Ja, det står ju precis här. Nej. Ja, kör då. Nej, ja, satan! Alltså. Kör bara in i cirkeln nu. In i cirkeln. Det är den röda lilla hutten där nere. Till höger där. Ja, det är skit ju. Okej. Okay. Är du säker? Ska vi döda han? Jag vet inte vilken gasknapp den är. Space! Jag kommer bli knockad här ifall de träffar mig. Du boostar på space. Kör inte mot folk. Åh, gud hjälper mig, vad är det som händer nu? Mannen, vad fan gör du? Kör inte mot folk. Tack. Jag blev knockad alltså. För att du kör så jävla illa. Jaha, är du knockad? Jag är bäst på att köra. Men säg det. Ja, men jag blev ju knockad. Jag vet inte hur man hoppar ur planet. Om du inte kan köra nästa gång så kanske jag ska köra då. Det är väl ett bra tips typ. Fan också. Du såg hur bra jag var. Ja. Superb. Tack. Kolla nu, du får ett skott i nacken. Här är det ingen som ser oss. Uh-oh. Där kommer han! Där kommer han! Där kommer han! Han kommer nu! Hjälp! Gud, jag har planet. Vart är han? Det var flygplanet. Ja, men vart är han med svärdet? Jag vet inte, han försvann. Ja, jag trodde han var vid dig, så jag stod och siktade fan. Jag trodde han var vid dig. Nej! Han drog! Han drog! Va? Han måste ha haft sjukt lite HP kvar. För han stack ifrån oss. Jag smattrade han med SMG'n. Ja, jag med och sen två hagelskott med blå pump. Så han gittade då? Han var rädd. Han var rädd. Ja. Nej, fan också! Vi bara hade fått ner... Satan att han träffade dig med planet, det var illa. Ja, men det var när jag hade 5 HP. Det var ett skott som var nere direkt. Ja. Det var lite... Där kommer han igen! Eller hon. Åh, hon har lite HP! Hon har lite HP alltså! Men det var ju blå där. Nej, vit blev det sen. Vart det då? Ja, alltså grejen är att folk säger... Jo, det är bara att du ser väl inte i vanlig ordning. Folk säger att den svärdet är as-OP. Men du ser, man är inte OP med svärdet. Speciellt inte när man är två så här. Inte om man är ensam. Nej, det är man inte. Emot två vapen, då jäklar. Då är det lite svårt. Jag menar, vi fick ju nästan ner honom. Jag hade 30 OP och du hade lika lite typ. Ja, precis. Jag hade 5 hela matchen. Ja, det var från starten alltså, från när jag fick första vapnet så hade jag 5 HP konstant. Ja, vad synd. Ja, skitsaksamma. Ja, det var 7 kills i alla fall. Andra rundan och 5 första rundan. Men jag fick testa svärdet i alla fall och det var det som var hela det var grejen. Jajamän. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in morgondagens video. Så ses vi där. Jajamän. Ja. Ha det bra! Hej då!